Det är ju faktiskt det enda spelprogram ni behöver så här inför helgen. To Speed vinner Masters. Det blir kul att se när han lyfter bucklan på söndag. Mm. Handicapspel på Rosenborg tycker jag är ett bra spel. Det är bara att rygga. Gå ut nu i vårsolen, för ni vet där Expect Betting Show är. Där lyser alltid solen lite varmare.